vill jag passa på och tacka våra härliga musiker i årskurs 2 som har underhållit er. Det är Per, Mirja, Marcus, Malung, Pontus och Veronica. Och vi får också två fanbärare från årskurs 2 som ska celebrera de blivande studenterna. Ja, nu är den första klassen som kommer att komma ut. Det är IS3C. Och de har precis fotats här uppe. De är vilda, vill jag påstå. De kommer snart på ett givet klockslag. Om det är någon som känner att ni håller på att svimma och sådär och är varmt, så finns det vatten att tillgå här framme. Vi har ställt ut bord och muggar där, så att ifall ni klarar.